I Sverige finns det nästan 10 000 olika jobb och idag ska jag prova de 7 märkligaste. Det kommer bli allt från professionella vindrickare, vilda slagsmål, spökjägare och en privatdetektiv på hemligt uppdrag. Och håll ut, för det kommer bara bli märkligare. Vi kommer göra det här som en topplista och vi börjar med plats nummer 7 som är... wrestlare. Och därför står jag här med Petter. Avsnittet är i betalt samarbete med Anyfin. Hallå Mari. Hej. Inte många jobb man känner till som har att det här är jobbkläderna. Det är någonting empowering. Liksom. Känner du lite sexy nästan? Ja, absolut. Ja. Du ska se mina promobilder. Ibland så har jag liksom, ja, då tar man i lite. Lite extra sådär. Ja. Det är en del av charmen för mig. Jag älskar det. Jag förstår det. Jag är pro-wrestler. Du är wrestler. Jajamän. Och då är det kanske några där hemma som undrar, vad är wrestling? Och jag tänker, vi tar bara 15 sekunder om vad wrestling är. Yes. Pro wrestling. Inte du, utan vi kommer lägga en voice som jag läser. Jag blev fett överraskad. Jag är så van vid att förklara folk. Varsågod, kör. Ja, wrestling är i grunden en sorts scenkonst, som en blandning av teater och kampsport. Utövarna försöker aldrig skada varandra på riktigt utan slåss och brottas på inövade sätt med olika karaktärer för att ge publiken så mycket spänning och dramatik som möjligt. I Sverige är wrestling väldigt litet och bara några få kan tjäna pengar på det. Om jag skulle säga det så är det ful konst. Alltså det vill säga det är konst som är nära hjärtat. Att berätta en historia, att få folk att... Yes! Alltså, om det inte har framgått, jag älskar pro wrestling. Det är en konstform som ingenting annat. Så fort jag såg att det fanns så var det så här... Det här ska jag bli. Och nu är jag sjukt sugen på att se lite hur det här går till. Absolut. Oj! Hej! Here we go! Oj! Vill du... byta om och kliva in i ringen bara. Ska jag vara med? Absolut. Okej. Och precis. Och så sätter du i händerna. Och så bara knuffar du. Sluta garva med det. Fuckhead. Wow! Djupt andetag. Men varför ska du slå mig? Så du får känna. Here we go. Det men på riktigt... Nu får du de små märken här. Är du okej? Nej. Inte? Så nu ska vi ta öva in en liten sekvens, du och jag. Och så får tittarna se hur det blev därefter. The Musty Mori versus this very cool and handsome fella, Petter. Nu kör vi. Konstigt jobb du har. Ja, det är rätt sjukt. Och ikväll ute på showen, då följer du med mig ut. Alltså framför publiken? Framför publiken så ska du med mig ut. So, it's time to start off the evening, Invasion 3. Here we go! The first time in any professional wrestling ring, the ginger giant, the mustiga monstret, Mauri Hermansson! What is Mauri doing here? Jag, med din hjälp, ska gå mot Heimo Ukon Selke, the wild man. Är någon finne? Ja, han är en legend alltså. När gången ringer, passar dig för Heimo. Right now, at Finnsvasion 3, Deacon versus Heimo. And here we go! The match has officially started. Chest. But now what is
outside. And he's bringing a chair. But here we go, he's going for it. But Maori with the assist. Maori getting involved there. I knew he had something dirty up his sleeve. You can hear those chops. Oh, and a drop kick right to the face of Heyman. You know what that means? An elbow. Jag vet inte varför jag blev så glad, för allt var ju inövat. Men kanske är just det magin med wrestling. Det var så sjuk adrenalin. Och därmed så lämnar vi wrestling och drar vidare. Hej då! Hej då! Snart ska ni få se en privatdetektiv på hemligt uppdrag och en livslevande krokimodell. Men först nummer 6, som är spökjägare. Och vi är på väg dit i detta nu, men först något helt annat. För det är en ganska svår ekonomisk situation just nu för väldigt många. Det spelar ingen roll om man går till matbutiken eller tankar bilen, så märker man av det. Och så har man köpt julklappar på delbetalning. Och det jag tror att många kanske inte tänker på, det är att när man väljer köp nu, betala sen eller handla på kreditkort, det är att det ofta läggs till extra avgifter och räntor. Om du känner igen dig i det här, så skulle jag vilja rekommendera dig Anyfin, som det här avsnittet är i betalt samarbete med. Med Anyfin så kan du då ansöka om att sänka räntan på alla dina lån och krediter och dessutom då slippa eventuella fakturaavgifter. Och det Anyfin då gör är att de skickar en och samma faktura. Alltså det blir lättare att undvika påminnelseavgifter. Det du gör rent praktiskt är att du laddar ner Anyfin-appen via länken i min beskrivning eller genom att scanna QR-koden här. I appen väljer du sen din kreditgivare. Sen är det egentligen bara att fylla i alla dina uppgifter och naturligtvis min kampankod MAT, som ger dig en månad räntefritt. Om Anyfin kan sänka din ränta, ja, då får du ett erbjudande i din app som du kan tacka ja eller nej till. Och om du väljer att tacka ja, ja, då kommer Anyfin betala av dina lån och sen betalar du av till Anyfin fast med lägre ränta. Så om du har delbetalningar eller kreditkortsskulder, klicka på länken i beskrivningen eller scanna QR-koden och se om Anyfin kan sänka dina kostnader. Åter till spökjägaren som strax ska hämta upp mig här i skymningen längs en spöklikt kall landsväg. Och vi ska få hänga med henne när hon idag ska ut till en kund i Nynäshamn och jaga bort ett spöke. Hej! Hej! Cecilia. Mauri. Är du spökrädd? Va? Ja, här har vi Cecilia som sedan 12 år försörjt sig som spökjägare och medium. Hon åker ut till folks bostäder för att jaga bort det mycket verkliga fenomenet spöken. Okej, Cecilia, du är... Vad kallar man ditt... Medium. Så jag åker ut och så rensar jag hus ifrån spöken. Det här är ju egentligen inget övernaturligt. Det är det mest naturliga vi har. Spöken? Yes. Är du redo för lite gastar? Ja. Och här bor då din kund. Ja. Är du rädd? Nej, jag är inte så. Hej! Hej! Det här är ju en gammal tjänstebostad sedan slutet på 1600-talet. Vet du vad? Jag måste verkligen gå på toa. Ja. Jag kommer tillbaka! Ja, kontentan är väl att du tänker att det är någonting här. Ja, det är flera som har varit här och känt av och sen har också skrivit om torpet till mig. Med ett antal saker här som jag får se om det tajmar med vad hon säger här nu. För att då blir det riktigt läskigt om det skulle vara så att hon säger samma sak. Just det. Ja. Jag springer in då och så får jag se helt enkelt hur den här processen går till för henne. Ja, precis. Cecilia? Mm. Hej. Har du satt igång nu? Ja, vi har satt igång. Har vi det? Mm. Så bara försök ta det lite lugnt här nu, för att du vet att jag känner att du är lite rädd. Det är så många själar här, men det är inget farligt. Okay. Det är väldigt snälla. Jag känner 3 själar med en gång. Pratar du? Jag hör hans tankar liksom. Va? Han tycker det är viktigt med källsortering. Va? Det är viktigt med källsortering. Men det är lite som att det finns någon slags portal här.
som en knutpunkt där själar, alltså det samlas. Så vi ska liksom, då tänker du. Med, är det många spöken här? Ja, du ska tänka att den här portalen ska flytta på sig. Att den ska inte vara här. Ska jag? Ja, gör det nu då. Mm. Är du klar? Mm. Bra. Det känns tryggt. Mm. Ja. Men vi ska gå upp på något loft. Eller vind. Han säger vind. Oj. Är du rädd? Nej, det var så hög trappa bara. Det är som att de sträcker ut armarna från andra sidan och hjälper den här över. Nu öppnas det upp som en ljusportal. Och då går de in i den här. Jag ser liksom hur de tar med dem. Ja, men det här är det klart nu. Alltså det är inga spaken här uppe kvar nu. Så nu så får du lite, vill du ha lite budskap? Du ska göra allting som får tillbaka den här goa känslan liksom. Det är bra om du umgås med träd. Var vid träd, växter. Måla gärna lite. Du behöver inte skynda överallt. Nej. Ta tillvara på det här. Sitt still och drick kaffe. Jaha. Brukar du inte sitta still och dricka nej, kaffe? Nej, allting stämmer ju jättebra. Det är därför jag blir så skrattig. Och sen så är jag så glad att ni har kommit hit och hjälpt mig också. Men då, sakerna hon säger stämmer då enligt dig? Absolut. Jag har ju fått mycket dokumenterat om den här platsen. Vissa saker stämmer på pricken. Aha. Tack för att jag fick hänga med dig lite idag. Tack, Mauri. Och nu så drar vi raskt vidare till plats nummer 5 som är smaktestare. För i Sverige så finns det en liten grupp människor som jobbar med att smaka på saker. Men frågan är om inte de mäktigaste och mest privilegierade smaktestarna jobbar här på Systembolagets huvudkontor. Här jobbar en liten grupp som är anställda för att smaka på alkohol. Och deras jobb är inte bara lyxigt, det är också sjukt mäktigt. För när de gillar någonting, då börjar det automatiskt säljas i hela Sverige. Och ni ska veta att det inte varit helt lätt att få till den här inspelningen. Så det vi ska få uppleva nu är ganska exklusivt. Och du Matilda, du är ju då smakprovare på Systembolaget kan man väl säga. Ja. Hur stor del av dina dagar består av att prova vin? Ja, men ganska stor del ändå. Jag provar generellt alltså minst 3-4 dagar i veckan. Om inte varje dag. Åh jäklar! Det blir ju en 8000 viner per år ungefär. Men det är ett tufft jobb, men någon måste göra det. Någon måste göra det. Överlag känns det lite som att det känns nästan olagligt att vara inne på Systembolaget. Det känns som att ni har så mycket regler ni måste förhålla er till. Det är bara kort paus för när jag pratade med Systembolagets pressansvarig på saker vi inte får göra idag. Vad får vi inte göra här idag? Du får inte nämna en specifik alkoholleverantör eller alkoholmärke. Du får heller inte svälja alkoholen utan du måste spotta. Du får inte prata förhärligande om alkohol. Ni får inte heller ta bilder som gör att alkohol verkar förhärligande. Du får inte prata om att köra bil i samband med alkohol. Du ska inte framställa som att alkohol till exempel gör dig bättre på att spela fotboll eller så. Du får heller inte ha en alkoholleverantör eller en alkoholdryck eller säga någon version av en alkoholleverantör som sponsor för den basen. Just, vad får vi göra? Ni får vara här och filma. Har någon någonsin fått komma in och filma på sån här grej? Det är väldigt ovanligt. Det är det? Ja. Jag tänker att vi drar och kollar in det här provrummet då. Ja, det gör vi. Det är som att man är inne i ett labb. Ja, så att det är det här vi ska köpa in idag. Österrike Gemischtersatz. Gemischtersatz, precis. Snart ska vi gå ut och får inte se vad som hälls upp i vilket glas. Och då kommer provrumspersonalen in och så häller de in upp vinerna. Har ni personal som specifikt jobbar med att hälla upp saker anonymt? Ja, det har vi. Jag tror att de är ungefär 7. 7 pers? Ja. Det är nästan ett ännu märkligare jobb än jobbet du har. Ja. Då var det dags för momentet när 22 olika viner ska smakas. Vinnaren får sedan en order på 48 000 liter och kommer säljas på alla Sveriges systembolag. Ja, men då så. Känner ni att ni har koll på läget? Vad vi ska leta efter? Yes. Ja. Mauri? Kommer det gå bra? Bra, då kör vi. Och nu, från och med nu får jag inte prata? Från och med nu får du inte prata. Nu är vi tysta. Så, nu är det allvar. Får man utbringa en skål? Nej.
inte? Nej, det gör vi inte heller. Jag tycker det är lite väl mycket elevrådskänsla. Nu tycker jag vi kör, Jäger. Sen började en 45 minuter lång testning. Varenda vin skulle skakas, luktas, smakas, recenseras och betygsättas innan man räknade ut en totalvinnare. Men då ska vi välkomna in resultatet. Ja, absolut. Jag tycker jag vi gör. Tack snälla Frans. Vi måste bygga upp det nu. Spännande musik. Och så säger du mycket högtidligt om ungefär 5 sekunder vem som vann. 1, 2, 3. Vin nummer 4 vann. Så här. Vinnaren är... Vinnaren är... Vin nummer 4. Oj! Alltså, det är en sån dag. Hur mycket notis tog ni till mina recensioner? Inget alls. Och dina poäng? Nej, faktiskt. Idag, så när jag skrev rotfrukter, smaka lite potatisgratäng, så spelade det liksom ingen roll sen. Nej, det gjorde inte det. Och från Systembolaget tar vi oss vidare till plats nummer 4. Och här bakom gömmer sig... privatdetektiv. Och vi ska mötas här någonstans och när som helst ska förhoppningsvis en livslevande privatdetektiv dyka upp. Hallå. God morgon. Trevligt att träffas. Jag är privatdetektiv på Musso detektivbyrå och har tidigare jobbat inom svensk underrättelsetjänst. Och anledningen till att jag idag vill vara anonym är egentligen två skäl. Som privatdetektiv så ska vi verka utan att synas. Och utöver det så lever jag just nu under helt skyddad identitet. Det här känns som något man liksom inte trodde fanns. Att det sitter en privatdetektiv och liksom smyglyssnar med en kav. Alltså att det liksom händer. Vad gör du i jobbet? Vi har ungefär hälften företagskunder. När vi till exempel pratar om illojal konkurrens. Försäkringskassan. Och sen givetvis den gamla klassiken otrohetsaffärer. Och vi har ju också ett litet uppdrag idag. Det ska bli spännande. Ja. Kittlande åka ut på uppdrag nu med en privatdetektiv. Vi ska träffa då uppdragsgivaren kan man nästan säga då nu 10:00. Hej Berra, det är pirrigt i luften. Men vadå, vad gör den här killen här bak då? Han håller koll på ljudet och bilden. Ja, här har vi Behrouz Badre, kompanjon med Anis Don Demina och aktuell i Bäst i test. Han vill ge privatdetektiven i uppdrag att se om hans vän Anis verkligen håller den diet han ständigt pratar om. Jag känner ju Anis ganska bra och jag får en känsla att det är någonting som inte stämmer. Anis har sedan några månader tillbaka... Det Berra inte vet är att golare har inga polare och bakom Berras rygg har jag en helt annan plan. Hallå Anis Don Demina. Hallå, den mustigaste av dem alla. Berra satt just i den här bilen och golade ner dig som fan. Så nu ska vi istället följa efter Berra hela dagen. Ja. För både du som känner honom, jag som känner honom, alla i hans närhet vet att Berra har varit försenad till varje grej i typ 10 år. Han är en enastående man, men att komma i tid är inte något bra. Och idag så ska vi två, jag och den här privatdetektiven, följa efter Berra varje steg och se hur sen han är och varför han är sen. Har du något vi ska tänka på? Hoppas ni är beredda att vänta, att han kommer förmodligen vara sen. Han var sen 16 minuter till vår inspelning. Okej, det har ju. Och då skulle han bara gå ner från porten. Du är lite sen som vanligt. Ja, lite. Vad hände? Håret. Jag ser jättemycket fram emot det. Ja, jag med. Jag är sällan nervös. Borde någons föräldrar kanske komma hit och kolla till oss? Eller? Får vi göra så här? Får man göra så här? Vilken golare du är. Du är... Jag känner mig så smutsig. Titta in i den kameran och säg, jag är en golare. Jag är... Nej, det kan jag inte. Stackars Berra. Totalt ovetande om det förräderi jag har planerat. Resten av dagen ska jag och privatdetektiven gå till botten med hans ständiga förseningar. Var det inte han som kom nu? Va? Okej, där är Berra. Ska jag backa så han inte ser? Fuck. Ja, backa. Vart ska Berra? Vi skulle kunna, om man skulle dela på sig, att en tar en fotförföljelse av honom. Hur kan han inte vara mer stressad? Han är till fot hela vägen. Alltså, det är som att man är med i en enkätfilm och följer efter dem så här. Och Berra har fortfarande inte kommit till kontoret, så han är sen på dagens första möte. Där är han.
Hello in the hole. Tja. Fan, jag har på mig för skor som var lite skaviga. Skaviga puck. Ja, och så lite knasiga. En stor del av det här yrket är ju att vänta och ha tålamod. Det var så roligt när man träffade dig i morse. Du har ju liksom gjort massa research. Här har du liksom samlat massa... Där finns det information om honom, hans far och en sambo som han har valt att hålla i det dolda väldigt länge. Hur gör du när du blir pissnöd i en sån här situation? Vet man om man ska sitta länge, då har jag med mig en flaska. Ja, du gör det? Ja. Ja, fortfarande rätt tyst runt porten. Vi sitter och spanar efter objektet som borde ha kommit ut för 25 minuter sedan. Rulla. Vänta nu. Ja, det är bara. Nej, han går över gatan. Puls. Vart ska han? Fuck. Han går upp. Han går ju förbi oss. Vill du gå? Eller? Jag kan gå, precis. Go. Så, då är vårt objekt ute och äter lunch. Bärras dag är redan väldigt försenad med saker och ting. Så jag vet inte riktigt varför han undrar sin lunch mitt i allt. Jag bestämmer mig för att ansluta. Ja, vår något maskerade privatdetektiv fortsatte sin bevakning inne på restaurangen. Och vi på utsidan fick tillgång till nästan onödigt detaljerad information. Det ser ut som att han äter någon renskav. Pratar febrilt i telefon. Låt oss bara ta några sekunder och fascineras över hur avslappnad den här underbara mannen kan vara, trots att han nu närmar sig en timmes försening. Men så, till slut. Objektet rör sig redo för att gå. Tjena. Oj, nu är vi nära honom. Vi är så nära Berra nu. Det känns olagligt. Och vi kan ju inte nog understryka hur sen Berra är till sitt kommande möte. 53 minuter i nuläget. Vad fan, vad var du sen? Jag vet, de här jävla klippvagnarna i stan funkar inte. Så att jag fick fan skynda mig hit alltså. Och nu kollade väl precis. Han kollade inte på dig då? Men jag hoppas inte det. Vi skulle kunna göra det att jag fortsätter till fots. Och att ni kan hålla lite distans. Ska vi se, han går in här. Det är en företagspark här han går in i. Om det här han ska ha sitt möte sen, en timme och 16 minuter sen. Så. 90 minuter är bara att han kommer att ta över rekord. Vadå 90 minuter? Klockan 2. Jag sa så här, jag kan ses från 2, men jag har ett möte. Men sen, alltså ni var ju här. Så var ni här, jag bara, fan är det här först? Det var mitt möte på kontoret. Där är han. Bra. Okej, nu är Berra på väg ut från en sista försening. Nu tar vi honom då. Jag tar honom. Springer du framåt eller? Jag tar honom. Okej. Berra! Det är dig vi har följt efter! Nej! Det är dig vi har följt efter! Vad håll du i, jävel! Oh, jävel! Alltså, jag satt 2 meter från dig på restaurangen, precis till höger om dig. Din hala jävel alltså! Shit, jag är så jävla... Jag är så chockad. Det är så många anhöriga som har klagat på att du alltid är sen. Jag kommer aldrig lita på dig. Det är det första. Alltså, tidigare idag när vi satt i bilen, jag kände mig smutsig. Men det är du som är smutsig. Ja, och lite du. Varför då? Du golade. Ja, men i god tro. Så din alla jävel alltså. Och vad har du att säga till ditt försvar över alla dina förseningar idag? Att jag är oskyldig. Och det kommer vi ta en rättslig process, inte här nu. När mitt ombud kommer så kommer han visa er. Och ni har fel om mig. Vi säger väl adjö till den enda personen i Sverige som kan vara så här försenad och ha så här dåliga ursäkter. Och ändå gillar man honom. Vad gör du det? Det har vi sagt hela dagen. Hej då. Jag vet inte vad jag ska säga. Hej då, kul att ni kollar. Och nu mina damer och herrar har vi tagit oss till bronsplatsen som är terapeut. Och det kanske inte låter så speciellt, men det ovanliga med det här jobbet är att det utförs av dig, Benji. Ja. Det här är alltså en hundterapeut som jobbar med att vara snäll mot människor och göra dem glada och får betalt för det. Du är så duktig. Och idag så ska vi få hänga med Benji när han åker ut på jobb. Trivs du som hundterapeut?
Ja, han är inte så verbal, men som tur är så har han en manager. Maria. Hej, Maria. Alltså, hur ser det ut med liksom rättigheter och facket och sånt? Har han tider han får jobba och inte och så? Ja, han får bara jobba 2 timmar max. Sen måste han ha en paus. Det är ju... Jordbruksverket har ju sina regler på hur hundar får arbeta och så. De behöver ju vila. Se till så att när man arbetar med hundar att de har liksom schyssta villkor. Och vad är planen idag för Benji? Vad är hans pass idag? Ja, idag ska vi åka till ett boende. Men innan dess så ska ju han få springa av sig lite så att han blir lite lugn och inte är så uppspelt. Springa! Jag kan leka med dig. Ja! Ja! Här är bollen! Ja, här är bollen! Oj, nu vänder vi! Ja, Benji! Ja! Oj! Hur blir reaktionen på liksom särskolor eller SS-boenden eller äldreboenden när han kommer? Det är många som faktiskt börjar gråta för att de blir så känslofyllda och många har ju haft hund. Många dementa som kanske inte pratar i vanliga fall börjar att prata faktiskt när de träffar Benji. Ja. Och många som är oroliga, väldigt oroliga, blir lugna och harmoniska tillsammans med Benji. Och nu är vi framme på äldreboendet. Yeah. Vad händer nu? Nu ska Benji sätta på sig sina arbetskläder. Han har arbetskläder? Ja, när han får på sig den där då vet han att då är det fokus som gäller. Han har varit väldigt spatt innan, yeah. Men det är som att någonting händer. Ja, Benji. Måste man sköta sig. Duktig och seriös yrkesutövare. Ja. Jag tänker att jag går och hälsar på pensionärerna. Ja, och så kommer du och Benji sen. Ja. Och här sitter alla pensionärer. Men hörni gänget, är ni redo för att släppa in hunden? Jag hörde inte. Är ni redo? Ja. Fel tajmat. Är ni redo? Ja! Så ja, nu börjar stämningen komma igång här på ålderdomshemmet i Väsby. Vad är det som är så härligt med hundar? Det vet jag inte. Det är medfött tror jag. Det kommer sporadiskt. Ja. Det är min kompis här. Ja, det är din kompis. Verkligen. Ja, hopp. Han gillar dig. Ja, du är för gullig. Du verkar gilla den här hunden lite extra mycket. Ja, det gör jag. Man känner ju att man har en samhörighet. Ibland känner man sig väldigt ensam. Hjälper en sån hund mot ensamheten? Ja, det gör han. Och det har varit väldigt kul alltså. Sen fick pensionärerna gosa på hur mycket de ville. Och de bjöds till och med på lite Benji bingo som i korthet går ut på att Benji själv gör lottodragningarna. 2 timmar senare var det dock dags för den lagstadgade rasten. Ja. En applåd till... Bra jobbat, ja, Benji. Ja, du hälsar, bra, ja. Bra. Tack för idag, Benji. Men hörni... Det var väl trevligt? Det var skönt att du kom ut. Ja, det var skönt att jag kom ut. Det var lugn och ro överallt. Blev du lugn av mig också? Ja. Jaha. Jag har beskrivits som ganska stissig annars. Men du... Nej, men inte idag. Inte idag. Idag var jag lugn och fin. Det tackar jag för. Tusen tack gänget. Tack så mycket. Och från äldreboendet så tar vi oss till nummer 2 som är... krokimodell. Och därför har vi tagit oss till Mullsjö i Västergötland där jag strax ska bli upphämtad av en tjej som heter Rakel. En Tesla. Är det så bra att vara krokimodell? Absolut. Och för de som inte vet vad krokimodell är, kan du bara förklara yrket snabbt? Vad gör man? Jo, men man står ju som nakenmodell framför konstelever. Och... Är naken? Är naken. Ja. Ja, precis. Och idag så ska ju du jobba. Ja. Och vi ska få hänga på. Yes. I din Tesla. Ja. Jag kan inte gå så fort. Ja, du är gravid också. Ja, det är dags när som helst. Är det så? Ja. Kan den ploppa ut idag? Ja. Men du har ju varit med på förlossning så jag känner mig trygg. Det där löser jag. Andas! Lugn! Men då börjar vi göra oss redo för lite jobb. Ja, välkommen. Och det är här du jobbar? Ja. Så nu börjar ju ditt jobbpass då? Ja. Då ses vi om en stund. Vi ses om en stund. Ja, du går in bakom ett skynke där. Ja. Inte egentligen, vad spelar det för roll? Går det bra där inne? Det gör det. Nu kommer en gravida mage först. Ja, du kom. Hej. Hallå där. Hej. Hej, hej. Rakel. Mauri. Krokimodell. Vad gör vi nu? Jag går... Ja.
och hämta dem. Vi ses. Hej du. Ja, men välkomna ska ni vara till dagens krokimålning. Idag är det Rakel som är modell. Hörrni, vi tar 2 minuter med 20 sekunder. Vad händer sen då idag efter jobbet? Det är väl kanske lite tacos eller något, sådär klassiskt. Vad sa du? Lite tacos eller något. Vad ska du hitta på? I helgen? Ja. Det blir väl att ta lugnt hemma. Ja, gött. Jag tycker verkligen den här perioden när våren börjar komma. Mm. Det är typ den bästa perioden. Oh, ja. Ja. Det börjar knoppa sig och det börjar komma upp. Mm. Men annars så... Vi tar en liten modellpaus. Så rör på er. Är det rast? Du vet, jag dukar fram eller på så här. Jag kan ta fram buller och... Har vi... Är det fika verkligen? Det är fika. Du känner dig 0% obekväm nu. Ja, varför? Ja. Varför undrar du? Jo, för att du är naken. Är det här liksom en avtalsenlig fika? Alltså, har ni något fack som säger att ni måste ta en paus? Eller? Ja, vi måste ju ta vissa pauser. Va? På riktigt? Ja, det är det. Så det här är liksom en fika du har rätt till enligt lag, typ? Ja. Under krokipasset? Ja. Nu är det dags att släppa in studenterna och köra vidare. Skål. Skål på det. Tack, tack. Det är så roligt att high-five en naken kvinna. Jag vet inte varför jag bara blir sugad. Jag blir det. Det är ju ändå fascinerande vilka nivåer man kan vara på. Vem är bäst? Rösta i kommentarsfältet. Men vi stoppar där. Tack för idag. Tack alla som kom. Tack modellen. Tack modellen. Och därmed tackar väl vi. Ja. Tack för att vi fick följa med dig en dag på jobbet. Tack så mycket. Du är naken. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Märkte du det först nu? Jag bara, vänta, va? Du är naken. Och på första platsen så hittar vi ett jobb som du förmodligen inte visste existerar. Men det gör det. Och det kallas för... Tramp. Och därför står vi här med Ulf, som är just tramp. Ja. Arre. Trampare. Du är trampare, säger man. Ja. Vad gör du på dagarna? Eller, vet du vad? Om vi ge oss en ledtråd. Jag kan säga att väldigt många har hört mig under väldigt lång tid. Alla ni som tittar har hört den här mannen i era liv. Jag vet! Va? När vi har gjort vårt absolut bästa jobb vi kan göra är det ingen som märker att vi har gjort något. Det här blev ju bara som en jättelång gåta nu. Ska vi springa lite grann också? Ska vi? Ulf! Ja, men vad är det egentligen den här glada norrländska farbrorn jobbar med? En ledtråd är att hans kontor ser ut ungefär så här. Det är så konstig blandning av saker. Ja, och de kommer till användning stup i kvarten här. Olika typer av material att gå på. Ja, och här har vi ormar. Är det då? Nej, det var bara ett skoj. Ja, okej. Okay. Det där sista var bara ett skoj. Men nu är det sluttramsat. Dags att faktiskt förstå vad det är Ulf jobbar med. Ska vi en gång för alla nu då berätta, vad gör du? Vad är ditt jobb? Mitt jobb är det att göra alla ljuden skådespelarna tillverkar. Men vad fan var det här? Vad trögt? Vad är ditt jobb? Ah! Okej, jag hjälper Ulf lite på traven. Det han gör i grunden är att ljudlägga typ alla svenska filmer. På inspelningar spelar man nämligen bara in skådespelarnas röster, men inget annat. Sen ställer sig Ulf hemma i sin studio och skapar resten av ljuden själv. Steg, rörelser, porslin, koppar, dricka, lägga sig, sätta sig, pussas. Och det är lika ting. Jättepedagogiskt. Kan vi få se lite hur det går till då när du jobbar? Ja, det kan vi göra. Vi gör ett exempel. Eller tar ett exempel. Just nu så gör vi Morden i Sandhamn. Och jag tänkte snara på mig högklackat och göra några steg. Så då ska jag försöka sätta hennes steg i synk. Då kör vi.
Och nu har du då ljudsatt Alexander Rappaport steg. Vänta nu, vad är det här? Lista ut det om vi kan. Ulf! Sen fick jag chansen att ljudlägga min egen scen. Det var kartonger, cykeldäck, steg och kroppsljud. Det var det. Jag ser att du inte är nöjd. Jo, jo. Jag ser det på dig. Det är jättebra. Och tänka sig, till slut så fick jag den. Min drömroll som cykelhjul i en svensk kriminalserie. Tack för att jag fick hänga med dig. Ja, det var jättekul. Och därmed så är avsnittet klart för den här gången. Tusen tack till alla gäster, tack för att du har tittat. Och tack för att ni står ut med mig och de små klippen som vår lilla redaktion gör.